sker noget mere. Fik du penge af dine forældre sin første dag? Giv mig. Jeg behøver dem selv. Til hvad? Det er en togbillet. Hvorhen? København. Hvor fanden skulle du til København? Profilning. Du er for grim til at blive skuespiller. Du er så dum. Du er slet ikke. Nej, nu er du faktisk meget pæn. Nu synes jeg faktisk, du er rigtig, rigtig flot. Jeg skal blive skuespiller. Hold nu kæft, der er ikke nogen, der gider at kigge på dig, mand. Stik mig de penge. Hey. Giv mig dem. Nej. Giv mig dem, sagde jeg. Hvad du siger, fordi du er bange for, at jeg skal tage dine penge. Du skal kraftigt med at gemme penge for mig. Du skal fandme ikke gemme penge for mig, mand! Ah. Så hvad viser du, elsker mig? Et ord. Du skal bede mig om det. Du skal... Jag har inte tagit mina fefiller. Fuck det! Be om det, säger jag. Be om det, be om det. Okej, okay, knulla mig, knulla mig. Knulla mig. Släpp. Tak. Vi kan ikke arbejde i den larm. Tak, det var fint. Det var rigtig fint. Du har en god energi, og der var rigtig mange fine momenter, og du har et dejligt ansigt, men desværre så blev det ikke denne gang. Jeg beklager. Næste! Det går liksom inte, Daisy. Jeg vet inte hvad vi skal gøre. Vi måste hitta ett sätt så vi kan hjälpas åt. Ja, jeg vet inte hvad vi skal gøre annars. Vi kom ju överens om at du skulle hålla dig lugn, eller hur? Du bara struntar i vad jag säger. Vi har liksom inte hur mycket pengar som helst. Pengarna är snart slut, förstår du det? Om du bara kunde låta mig få provfilma i fred så skulle jag kanske få en roll och så skulle jag kunna tjäna pengar till oss. Men nej, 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 inte du, inte. Du gör bara det som är bäst för dig, du skiter i alla andra. Ditt lilla monster. Vem är du? Jag borde sälja dig och tjäna en slant. Du skrek när du kom ut ur mig. Du ville inte bli född. Jag kämpade i 23 timmar för att få ut dig. Du visste att du bara hade smärta att ge mig. Tror du också att jag vill skrika och gråta? Du är ett barn. Du har inte gjort dig förtjänt av att visa världen allt ditt missnöje.
Bara för att jag är din mamma har jag ingen skyldighet att lyssna på allt ditt skrikande och gråtande. Jag tror inte att jag har fattat. Du hatar mig för att jag tvingar dig till världen. Är det något i den stilen du vill att jag ska säga? Så att du ska ha rätt att hata mig tycker att jag är en skitmamma. Jag kanske är en skitmamma, men vet du vad? Även om du skulle gråta och skrika hela livet, då skulle jag önska dig över allting annat. Det var en kväll på någon fest, inte sant? Det blev sent och rätt högljutt. Fram på småtimmarna var den i sällskapet som sa: du har nästan allt, som kvinna och som konstnär. Men du saknar moderlighet. Du skrattar för det lät så löjeväckande. Men efteråt märkte jag att du tänkte på vad han hade sagt. Du blev mer och mer orolig. Och så lät du din man göra dig gravid. Du ville bli mor. Du blev rädd när du märkte att det var definitivt. Rädd för ansvaret. Rädd för att bli bunden. Rädd för att komma bort från teatern. Rädd för smärtan för att dö. Rädd för kroppen som sväller upp. Men hela tiden spelar du rollen. Rollen som en lycklig, ung, blivande mor. Och alla sa, vad vacker hon är nu. Så vacker hon aldrig varit förut. Flera gånger försökte du fördriva fostret, men det misslyckades. När du märkte att det var oåterkalleligt började du hata barnet. Och önska att du skulle vara dödfött. Du önskade att barnet skulle vara dött vid födseln. Du önskar ett dött barn. Det blev en lång och komplicerad förlossning som plågade i flera dygn. Till slut fick man dra ut barnet med tång. Du såg med avsky på det vanställda barnet. Och viskade, kan du inte dö snart? Kan du inte dö? Men han överlevde. Pojken skrek dag och natt och du hatade honom. Du var rädd. Du hade dåligt samvete. Till slut tog släktingar och en barnflicka hand om barnet.
och du kunde stiga upp och gå tillbaka till din teater. Det nytter ju inte när du kan huska replikerna. Förlåt, jag är bara lite trött. Mitt barn var sjukt i natt. Ja. Men nu är det ju ditt barn som ska ha rollen, väl? Men därmed var det inte slut på lidandet. Den lille pojken greps av en häftig kärlek till sin mamma. Och du värjer dig förtvivlat. Du värjer dig utom det förtvivlan, för du känner att du inte kan besvara den. Du försöker och försöker. Men det blir så klumpigt och valhänt och hemskt i den mötet. Stopp! Hon ska vara iskall. Det nytter ju inte när du är vid att gråta hela tiden. Du tycker att han är äcklig. Och du är rädd. Kom så. Det går jo ikke. Det kan du også selv se, ikke? Lad os prøve med hende den anden. Men jeg kan... Jeg sagde tak. Ja, næste! Kan du inte tänka på mig för rollen? Det får du besked om. Jag vill veta nu. Förstår du inte dansk? Jag säger tack. Du får besked med posten. Nästa! Du kan lika gärna gå. Jag har redan fått rollen. Förstår du inte danska? Du kan gå, sa jag. Hon har redan hittat den hon vill ha för rollen. Kom. Karl-Henrik och jag hade hyrt en stuga vid havet. Det var juni, vi var alldeles för oss själva. Så en dag när Karl-Henrik hade åkt in till stan så gick han ner till stranden ensam. Det var så där varmt och skönt, vet du. Då låg en annan flicka där nere. Hon bodde på en ö i närheten, men hon hade paddlat över till vår strand för att den låg i söder och var mer ogenerad. Så vi låg där bredvid varandra. Somnade inte och vaknade med dimmor. Jag hade såna hattar på huvudet, såna billiga basthattar. Jag hade blått band på min hatt. Så låg jag där och tittade fram under hatten. Kikade ut på landskapet, havet. Vad sa kift? Och så blev Varför gråter du inte nu? Du gråter bara när det finns något att förstöra. När jag vill göra någonting. Du stör ju alla andra också, märker du inte det? De vill gärna titta på filmen i lugn och ro, det förstörde du. Nu tänker alla, gud vilken jobbig unge. Men det är det ju inte, eller hur? Du är ju inte jobbig. Det är bara att du inte kan något annat än att gråta. Du kan inte ens säga vad du är ledsen för. Vad är du så ledsen för? Är det jag? Är det jag som gör dig så ledsen? Titta. Titta. Där är det. Ser du? Där är du och jag. Lilla Daisy. Och mamma ett leende. Ser du Daisy? Du och jag. Jag hade gått förbi den där sjön och så låg vi i gräset.
Så sträckte du efter en blomma. Det var en daisy. Så sträckte du dig där. Så höll jag din lilla hand i min hand. Så plötsligt grep du tag om mitt finger och höll fast. Och så låg du. Det första gången jag såg dig le. Kommer du ihåg det? Det gjorde det. Du var fruktansvärt vacker. Kolla på hur min mage ser ut. Jag är helt slapp. Mina bröst bara hänger som två tomma påsar. Och det är ditt fel. Är du nöjd nu? Ingen annan vill ha mamma. Du har mig helt för dig själv. Förlåt. Förlåt, det var dumt sagt. Snälla, börja inte gråta nu. Jag ber dig, Daisy, gråt inte mer nu. Jag orkar faktiskt inte höra mer. Om du verkligen älskar mig så slutar du gråta nu. Nu. Det är helt otroligt det här. Jag kan inte göra någonting med det. Men det enda du kan är att skrika. Hvor har du egentlig været? Din brev afslører jo ikke noget. Din søster er ret, du ser forfærdelig ud. Se på dig selv. Du er ikke blevet til en skid, vel? Nu kommer du tilbage og forventer, at far samler dig op. Fars lille yndling, ikke? Skal jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg er faktisk lidt stolt af dig. Du og jeg, vi spiller ikke komedie. Vi er os selv, og det har vi altid været. Du lå i din vugge, du var kun et par dage gammel, og jeg stak mine fingre ind i din lille hånd, og du greb om den og klemte hårdt. Og jeg sagde til mig selv, ja, det er min pige. Papa. Hun har det i sig. Viljen. De andres hænder var bare som gelé, men ikke din. Ikke din. Men han, du var et skuespillerske. Nej, jeg kunne næsten gætte, at forsøget mislykkedes. Ellers vender man jo ikke tilbage uden palmer, vel? Jeg var et hora. Jeg blev et knullet af fremmede mænd. Har nogen plads for en chokoladebit? Undskyld, men der er altså et barn, der græder helt vildt herude. Er der nogen, der kender noget til det? Altså, nu må I tage sammen. Det er mere en scene. Undskyld. Hvem er mor til det barn, der ligger udenfor på gangen? For fanden, der må der være nogen, der ejer det barn. Hva? Det er mit. Nå, du er børn? Altså, det er ikke mit, det er min søster, så jeg bare passer det nu. Det går jo godt. Forlåt.
Ja, skal vi komme videre i teksten? Næste. Tak for den her gang, og vi ringer til dig, hvis det bliver aktuelt. Goddag, Margrethe. Men altså, det er ikke mit barn, så det kommer ikke være noget problem. Velkommen. Det er dig, du vil komme. Du skal sidde der. Det er din mor, din søster og din bror. Så tager vi scenen igen. Du måste sova nu. Jag måste i alla fall sova. För du ligger över vaken, men jag måste få sova nu. Det är inte du som bestämmer när jag ska sova, inte. Det kan inte vara så att du bestämmer allting. Eller hur? Nu sover jag. Godnatt. Sova 5 minuter ens en gång. Var tyst nu. Förlåt att jag skriker och är orättvis mot dig. Förlåt. Jag vill att du ska ha det bra. Det är inte ditt fel att jag är din mamma. Du ska inte få all min skit. Varför jag vill spela rollen? Därför att jag tror att jag har något att ge. Något speciellt. Något som jag kan tillföra rollen med mina egna erfarenheter. Du, nu lovar jag att hålla tyst, va? Är du med på det? Snälla, du måste hjälpa mig nu, Daisy. Inte gråta. Okej? Okay?
Okay. Vi snakker også. Jag kan. Jag kan. Hej. Hej. Anna Norberg. Ja. Ja. Og hvad vil du vise os? Jeg er her, fordi jeg vil spille Laura, blondinen. Jeg vil gøre rollen, fordi jeg tror, at jeg har noget specielt at ge. Jag tror att jag kan använda mer mina erfarenheter i rollen. Insikt låter lite pretentiöst, men det är precis det jag menar. Jag har en insikt som jag tror att andra... Okej, fint. Är du utdannad? Jag har gått en teaterskola i Malmö. Vad är det för ni? Malmös privata teaterhögskola. Det kan jag. Men jag hoppade av, för jag tyckte inte att den var tillräckligt bra. Okej. Kan vi få dig till att gå lite fram och tillbaka här? Ja. Hvis du nu föreställer dig att du är världens mest sexade kvinna och att du ska score Brad Pitt. Hvis nu, du må godt være lidt mere løs i kroppen, altså i hofterne, hvis du er lidt mere løs i det. Okay. Du skal nok prøve at få hele kroppen med. Altså få det til at sådan, være lidt mere homogen, hele kroppen. Ja, ved du hvad, Anna? Altså, jeg tror ikke rigtigt på dig som sexet bimbo, så det må nok blive nej tak. Jeg kan vist spille sexig. Så må jeg sige til dig, at dine bryster i det her tilfælde, der er lidt for små. Jeg kan købe en push-up. Ja, men altså, der er også nogle nøgenscener og sådan noget, så det... Jamen, de ser meget større ud på film. Snælder, giv mig en chance. Ja, ved du, ja, det har du sådan set fået. Jeg er sexigere end alle andre derude. Jamen, det er du helt sikker. Du ved ingenting. Du är en jävla skitregissör. Alla bara griner åt dig. Alla andra regissörer och skådespelare och kritiker. Alla tycker att du är ett jävla skämt. Du har aldrig gjort någonting bra. Nej, det är gott. Vill du tack för idag. Nej. Jo, jag tror du ska gå nu. Nej, du ska ge mig en chans till. Nej. Ge mig en chans till. Du måste det. Jag måste få en chans till. Ge mig en chans att visa vad jag kan. Ge mig en scen som jag kan jobba med. Att gå omkring här och försöka se sexig ut, det är inte skådespeleri. Det är bara jävla såparegissörer som säger att man ska göra så. Du måste ge mig en chans, jag måste visa vem jag är. Pröva mig, jag gör vilken jävla roll som helst bättre än alla andra. Jag kan bli vad fan som helst. Det där är faktiskt mycket gott, men nu leder vi alltså inte efter en psykopat. Tack för det. Hör du vad jag säger? Du ska äta det. Jag måste få arbetsro så jag får ett jobb så jag tjänar lite pengar. Annars måste vi bo på gatan och det vill du inte, eller hur? Snälla Daisy, för min skull. Kom igen nu. Okej, vi gör ett nytt försök nu. Det smakar jättegott, titta. Kom igen nu. Snälla Daisy, var inte så jävla envis nu. Vad fan vill att jag ska göra då? Jag har ingen mjölk i mina bröst. Hur länge ska du straffa mig för det? Du dör om du inte äter, fattar du inte det? Du måste äta, annars kommer du dö Daisy. Kom igen, ät nu. Jag orkar inte med den här diskussionen längre. Det är jag som bestämmer, hör du det? Nu ska du äta. Du måste äta. Nu ska du fan äta. Gapa nu. Kom igen, ät nu.
sover nu. Hela natten. Du måste det. Godnatt. Håll käften nu!
lort. Du har fortjent at komme i helvede. Hvordan skulle noget menneske kunne tilgive det, du har gjort? Jo, jeg vil, at hun kommer tilbage. Hun måste komme tilbage. Det er for sent. Hun græder aldrig mere. Er du så glad? Jeg vil ikke døde henne. Jeg kunne bare ikke. Jeg vil ikke. Spar mig for dine undskyldninger. Din handling taler for sig selv. Du burde hænges. Og skydes. Men jeg er ingen ond menneske. Hun græd og græd, og jeg stod ikke ud. Men jeg vil ikke nu. Det var ikke meningen. Du er et ondt, modbydeligt menneske. Må du brænde op i helvede. Men jeg vil gøre alt bra igen. Jeg vil, at hun kommer tilbage. Jeg vil blive om ursäkt. Jeg elsker henne. Det er for sent. Jeg elsker henne. Jeg elsker henne. Ja, tak skal du have. Jeg står her, du taler flydende dansk. Det synes jeg ikke umiddelbart, man kan høre. Men det gjør jeg. Rødgrød med fløjebo. Jeg elsker det selvfølgelig i brændende. Ja, dygtig. Jeg kan tage en språkkurs, om det er det, jeg ringer på. Jeg lærer mig, det er inga problem. Vi har tid. Hvorfor kan jeg ikke ha en brytning? Det er en masse utlændinger i Danmark. Det skal man vel også vise. Der er en rolle som gæst i kirken. Hun har en scene med replikker. Sofie Gråbøl møder hende til begravelsen. Det gjør jeg gerne. Hvor gammel er du? 22, om jeg kan se ud som. Du er nok lige det ældste. Hvad har du tænkt dig? Tænkt mig? Jeg ved ikke. Du er jo ikke uddannet, så kan jeg ikke give dig tariffen. Nej. Men hvis du vil gøre det gratis, så rollen din. Hvordan skulle noget menneske kunne tilgive det, som du har gjort? Hun er død. Jeg kan ikke leve. Jeg elsker. Det var ikke meningen, at du er et ondt, modbydeligt menneske. Du burde hænges og skydes. Jeg vil ikke slå hende ihjel. Jeg kunne bare ikke. Tak! Sofie, du bliver altså nødt til at græde rigtigt, ellers tror jeg ikke på, du er ked af det. Okay. Okay? Vi skal have sympati med dig her, ikke? Så flere tårer, tak. Okay? Og vi kører en gang til. Klar til optagelse, apparat. Kører. Klap. Og værsgo. Hun er død. Hvordan skulle noget menneske kunne tilgive det, som du har gjort? Men jeg vil ikke slå hende ihjel. Jeg kunne bare ikke. Jeg vil ikke. Tilgiv mig. Tilgiv mig. Du er et ondt, modbydeligt menneske. Må du brænde op i helvede. Men jeg er ikke et ondt menneske. Hun græd og græd, og jeg kunne bare ikke. Spar mig for dine undskyldninger. Din handling taler for sig selv. Du burde hænges. Og skydes. Jeg vil gøre det godt igen. Jeg vil at hun skal komme tilbage. Jeg vil sige undskyld. Jeg elsker hende. Jeg elsker hende. Jeg elsker hende. Tak. Perfekt. Gå videre til næste scene. Tak. Det. Tak for dig. Er du færdig nu? Vi har det her serien med replikker. Ja, den er strået. Men tak for hjælpen, ikke? Nu skal vi ses hinanden der. När jag var liten så hyrde min mamma ut mig till främmande män. Så de kunde utnyttja mig så hon fick pengar till sprit. När hon kom hem full så skar hon i mig med ett rakblad medan jag sov. Hon var arg för att jag hade blivit född.
och hindra henne från att träffa en ny man. Vet du vad hon sa till mig? Kan du förstå hur en människa kan leva med ett sånt hat som jag känner för dig? Det var några repliker som han skrivit. Så kan man inte säga, så det låter inte trovärdigt. Och så sa jag till honom att han måste skriva om dialogen, annars kunde han bara glömma att jag skulle vara med i hans film. Vill du ha något mer rödvin? Det är fint. Du kan också få något annat, hvis du vill. Ja, rödvin är bra. Din scen blev riktigt god. Blev den det? Jag syns det fungerade riktigt gott mellan dig och Sofie. Du är väldigt bra på att jobba med skådespelare. Syns du det? Så befriande med regissör som kan någonting. Som inte bara behöver hävda sig själv hela tiden. Okej. Skål. En mycket hård bransch du gått in i. Men jag tror du klarar den. Tror du det? Ja, eller så vill jag inte säga det. Du har utstrålning. Ditt ansikte är intressant. Och så kan jag märka att du har självdisciplin. Det betyder mycket att man brænder för det man laver. Så hvis det bare er en fix idé, så kan man lige så godt glemme det. Jeg har altid drømt om at blive skådespelerska. Lidt som når man var liten og klædte ud sig. Et sätt at komme bort. Du vill glädja mig riktigt. Jag vet att det är en uppoffring, men just nu skulle jag behöva din hjälp. Det är inget farligt. Jag skulle vilja att du talar med mig. Det behöver inte alls vara något märkvärdigt. Vi kan prata om vad som helst. Vi kan prata om vad vi ska äta till middag. Eller om du tror att det är kallt i vattnet nu efter stormen. Om det är så kallt som att du kan bada. Du behöver bara prata några minuter. En minut. Du kan läsa upp lite för mig. Du sitter tills vi bara säger ett par ord. Jag tror sex. Måste försöka inte bli arg. Du tiger och det är väl din sak. Det är bara som en slags casting. Men nu behöver jag att du talar med mig. Som så här Peter kan jag anbefala till andra instruktörer. Kära söta, kan du inte säga bara ett enda ord? Okej. Okej. Tänk, jag trodde alltid att stora konstnärer upplevde andra människor med en stor medkänsla. Att de skapade ur ett stort medlidande och ett behov av att hjälpa. Det var dumt. Kan du inte prata mer med Daisy? Kan du inte göra det? Jag har inte övergett dig. Jag har bara gömt dig så att de inte kan göra något med dig. En dag kommer du hämta mig och så blir jag lika ren som du. Tror du inte att jag kan bli det?
tror inte att jag kan bli lika ren som du. Mamma? Ja? Jag var något alldeles särskilt. Har du tänkt på det? Det har aldrig funnits någon som jag. Och det kommer heller aldrig att finnas någon. Älskar du mig inte längre? Men det måste du. Måste jag älska dig för att du är min mamma? Ja, det är klart. Om jag inte gör det då? Och då är du ingen bra dotter. Då är inte du heller någon bra mamma. Det har jag aldrig påstått att jag är. Det är du inte heller. En mamma ska skapa ett barn som älskar henne. Annars är hon ingen bra mamma. Men om du inte förtjänar att jag älskar dig? Du är inte tillräckligt fin för att jag ska kunna älska dig. Du skulle aldrig ha skapat mig. Det var inte heller min vilja. Varför gjorde du inte abort så kunde du ha dödat mig redan den gången. Det jag inte vågade. Rapunzel was afraid of the prince, for she had never seen a young man before. Rapunzel var bange for prinsen, for hun hadde aldri sett en ung mann før. Men han var så flink og rar, at hun hurtig glemte sin frykt. Og nå da prinsen så Rapunzel på nært hold, var hun enda smukkere enn han først troede. Hvor er han dejlig, tænkte Rapunzel. Jeg tror, at jeg er forelsket. Ved du hvad, den der accent, den går ikke, du. Thomas, han sagde det ellers, at du taler perfekt dansk. Rapunzel, hun er dansk, hun taler altså ikke svensk. Vi bliver nødt til at finde en anden til det der. Okay. Men hvad kunne du tænke dig at gå med ud og spise en dag? Du er vanvittig smuk. The witch came to the tower at the usual time. Vent lige, så henter jeg lige mit telefonnummer til dig. Rapunzel absent-mindedly said to the witch. Okay. Then she realized what she had said. Oh, you wicked girl, cried the old witch. I thought I had you safely hidden from everyone. Jeg elsker at være instruktør. Ved du hvad jeg elsker endnu mere? Den der helt særlige kemi, der er mellem to mennesker, der lige har mødt hinanden, og som ikke har en skid til fælles. Er du gift? Hvad er det en oplysning, du har brug for til aftenens videre forløb? Tænker du på, om du for at få rollen som Rapunzel skal gå ud og tage trusserne af? Hvad så jeg mener? Hvis jeg valgte at bolle dig i aften, hvad har det så at gøre med de værdier, som min mand og jeg ligger væk på i vores forhold? Jeg mener, du er ude af døren i morgen. Og hvis du knipper godt, og hvis jeg kan huske dig, så får du lov til at spille Rapunzel næste gang. Var det svar nok? Jeg kan mærke, at du er en rigtig skuespiller. Du har ikke nogen ægte smerte. Der er ikke noget, der gør virkelig ondt på dig. Hvis der er noget, der gør ondt, så er det bare noget, du kan bruge til at spille en scene. Og det misunder han dig virkelig. Din overfladiskhed. At alting bare er prallet af på dig, forstår du, hvad jeg mener? Ved du hvad? Jeg elsker kvindelige skuespillere. Især når de bliver for gamle. Men ligesom du bliver det en dag. Den der smerte. Ikke over, at verden er meningsløs. Og der er krig og vold. Og ondskab og katastrofer overalt, men simpelthen smerten over, at ingen gider se på dig mere. Og du har fået for mange rynker. Og din charme, den er ikke så skide charmerende mere. Din røv hænger, din bryst er slap. Og så kommer den snigende smerten. Men den er en gave til dig. Og det er lige præcis den, der vil gøre dig til en rigtig god skuespillerinde.
Og så er det bare en skam, det er så for sent. Og den smerte, den er det eneste, der nogensinde er virkeligt for dig. Og i røven med verden, den rager dig. Verdens tragedie, det er, at du ikke bliver set. Og så lige pludselig, så er der ikke noget tilbage af dig og det, du troede var dit liv. Kun den tomme skal, der hungrer efter lidt opmærksomhed. Og ved du hvad, den desperate dumhed, den er jeg sgu på en eller anden måde respekt for. Nu føler du dig ikke truffet, vel? Hvorfor tror du, at jeg er? Hvad mener du? Om inte jag får knulla mig till en roll av dig, så skulle jag inte spendera en hel kväll med en idiot som du. Nu må du da ikke blive så sur. Kom, giv mig et smil. Jeg har ingen lust med. Jeg har faktisk lige skrevet et manuskript med en kvindelig hovedrolle. Ja, det er en genindspilning af Jeanne d'Arc som tegnefilm. En kvinde, der virkelig tror på noget. Som har en overbevisning. Principper. Idealer. Alt det, som I skuespillere ikke ved en skid om. Kunne du tænke dig at komme med og læse det? Det, jeg har bare lagt mærke til dig nede i gården, og ja, det slog mig bare pludselig, at du altid går rundt med ungen der, og så tænkte jeg bare, om det var fordi, du ikke havde råd til at købe en barnevogn. Altså, mine bruger ikke min barnevogn mere, så tænkte du, det var noget for dig? Nej, tak. Men altså, du kan få den billigt, hvis det er det. 500. Tak, men nej, tak. Det er bare ikke sundt at slippe rundt på de unger. Skal ikke lige hente den, så du kan se den? Det gør jeg lige. Så har du i hvert fald set den.
Men jeg kan hjælpe dig med. Jeg er skådespelerska. Jeg skulle vilja vara med i en av dina filmer. Tror inte att jag fixar det. Tror inte att jag har talang. Vi har faste grundtaxer. Pige, pige 1500. Pige, mand 2000. Gangbang 2500. Alex och jag hade lånat hans vänners hus vid havet. En dag när han stuckit in till stan för att köpa speed så gick han ner till stranden. Det var så varmt och skönt. Där låg en annan tjej. Så låg vi där bredvid han, alldeles nakna och solade. Plötsligt såg jag två personer på klipporna mitt emot oss. Det är två killar som ligger och spanar in oss, sa jag till den andra tjejen. Låt dem glo bara. Så. Då såg jag att de var väldigt unga. Den ena av dem, den modigaste, gick bort till oss och satt sig på huken till Katarina. Han låtsade som att det var någonting med hans fot. Började peta sig mellan tårna. Jag kände mig jättekonstig. Plötsligt hörde jag Katarina säga: har du inte lust? Så tog han hans hand och hjälpte honom med kläderna. Plötsligt var han ovanpå henne. Hon hjälpte honom att komma på plats och höll om hans ända. Den andra killen satt uppe på kullen och tittade på. Då hörde jag Katarina viska något i örat på sin kille och skratta. Hans ansikte var precis framför mig. Helt rött och uppsvullet. Så vände jag mamma och sa: vill du inte gärna vara tillsammans med mig också? Och Katarina sa: var tillsammans med henne nu. Så drog jag sig ur henne och kastade sig över mig brutalt. Grep tag i mitt ena bröst. Det gjorde så himla ont. Men ändå var jag på något konstigt sätt så enormt mottaglig och kom nästan med detsamma. Jag skulle just till att säga försiktigt så att jag inte blir gravid, men så kom han. Jag kände det som jag aldrig gjort förut. Hur han sprutade sin säd in i mig. Han lutade sig bakåt och kom gång på gång. Katarina låg och såg på och höll om honom bakifrån. När han var klar tog hon hans hand och gjorde sig färdig. När hon kom gav hon ifrån sig ett gällt skrik. Så började vi skratta alla tre. Som jag babblar. Stör det dig? Det är så skönt att prata med dig. Det känns så varmt och nära på något sätt. Du är den första människa som har lyssnat på mig. Och sen gick vi ner i vattnet och så skildes vi åt. När jag kom hem från stranden hade Alex redan hunnit tillbaka. Han behövde pengar, men jag ville inte ge honom några. Då blev han arg och våldtog mig tills han fick dem. Han knippade dig mot din vilje med hans stora, fede pik. Ja. Du gör mig så liderlig. Är du klar över det? Så ska jag visa dig det. Ja tak, så skal vi have nogle nærbilleder. Må jeg lige spørge dig om noget? Michael vil gerne lige høre, om du har noget imod at lave anal. Det giver 200 kroner ekstra. Hvad skal jeg sige til ham? Vi kan selvfølgelig også bare vælge en anden. Nej,
Det er okay. Anal er okay. Oh yeah, baby. Yeah. Yeah. Fuck me, baby. Fuck me hard. Fuck me in the ass. Ja! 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 Mere, Anna. Ja! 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 Træk dig ud af hende. Slå hende bag i midten. Ja, så ind igen. Og så skriger du igen, Anna. Ja! Oh ja! Fuck me! Mere, Anna. Fuck me! Skrig. Ja! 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 Åh, oh, jeg kommer. Stop ham, Anna. Jeg kommer. Vi skal først have nogle nærbilleder. Stop ham! Så hvad fanden er det, du laver? Ända när jag kommer till dig, Daisy. Så ska vi vara tillsammans för alltid. Jag ska lägga mina armar om dig. Och du kommer luta dig mot mig och lägga ditt huvud mot min axel. Jag ska krama dig och säga förlåt. För allt som jag gjort mot dig. Förlåt. Förlåt, förlåt, förlåt. Jag ska ta dina kalla händer i mina och värma dem. Och jag känner din ande direkt mot min kind. Du känner mitt hjärta som slår. Så håller vi om varandra. Våra hjärtan slår tillsammans. Och du blir jag. Och jag blir du. God røv. Mm. Perfekte bryster. Det er godt. Mange mænd kan ikke lide luder med alt for store bryster. Det minder dem bare om deres mor. Men du ligner mere deres datter. Især hvis du barberer misen. Okay. Bare sæt dig ned. Du ser bare så skøn ud. Du har virkelig stark quality. Sidst? Jeg er en gammel luderskat. Jeg lyver aldrig. Glamour Girls, goddag. Nej, hun er desværre holdt op. Men vi får en ny pige i morgen. Laver du anal? Golden shower. Urinsex. Nej. Jamen, det er helt i orden. Hej, hej. Hvad vil du så hedde? Hvad heter?
Dit kunstnernavn? Lulu, Sabrina, Vanessa? Daisy. Diamond. Jag vill heta Daisy Diamond. Daisy Diamond, born to please, absolut nybörjare, aldrig sedd för i branschen, fräck, förförisk, supersexig, en liten skolflicka ute på hyss. Och förbjudna lekar. Daisy Diamond. Daisy har ett bedårande babydollansikte med silkeslena sugläppar. Och stora oskyldiga bambiögon som läser dina fräcka fantasier som en öppen bok. En omättlig sexbabe med en smal, spänstig, porrig kropp som ger dig första klassens Lolita sex. Hennes kelsjuka flickbröst älskar att bli ompysslade. Och hennes evigt glada bröstvårtor är alltid lika pigga på att leka. Hennes retfulla pariserstjärt är liten och petit. Och hennes saftiga jungfrustrama honungsmus längtar efter dig. Hej, jag heter Daisy. Lägg dig ner. Nu ska jag förkalla dig lite. Är det skönt? Oh my god, beat him now. Mm. Kan du lade som om att du är min mor? Okej. Hur ska din mor vara? Hon ska vara meget sträng. Alltså har jag en slem dräng. Se på mig när jag pratar med dig. Ja. Har du varit slem idag? Nej. Kyssar mina pigorna i klass. Slemme dräng. Du vet att mor inte vill att du kysser några andra flickor. Det blir ingen kvällsmat för dig. Undskyld, mor. Undskyld. Slemmedräng. Nu är mor besviken på dig. Slemmedräng. Mm. Mors lilla dräng. Nu ska mor göra det skönt för dig. Under tiden försökte du flera gånger ta bort fostret. Men du misslyckades. När du förstod att det var oåterkalleligt, då började du hata barnet. Och önska att det skulle vara dött vid födseln. Du önskade att barnet skulle vara dött. Du önskade ett dött barn. Det blev en svår och långvarig förlossning. Du plågades i flera dygn. Till slut togs barnet fram i tång. Du såg med äckel och skräck på ditt pipande och vanställda barn och viska. Kan du inte dö snart? Kan du inte dö? Pojken skrek dag och natt. Och du hatade honom. Du var rädd. Du hade dåligt samvete. Men lidandet var inte slut.
Hallo? Hej. Hej. Det var fordi, jeg havde ryddet op i alt mit gamle børnetøj, så jeg tænkte, du skulle have det. Og så tog jeg bare barnevognen med alligevel. Altså, hvis du har råd til den, så kan du betale, og hvis ikke, så finder vi bare ud af det. Okay, tak. Er det egentlig en dreng eller en pige, du har? En dreng. Hvad hedder han? Men er det en pige? Jeg er en pige. Ved du ikke, hvad du har? Jo. Jo, hun er også en veninde, som også er barn, som passer båda två. Prøv lige at komme. Oh, nej, jeg kan ikke det. Det er 2 minutter. Prøv lige at komme. Jeg er dagplejer, mor. Var det ikke noget? Så har du den lige i nærheden. Skal vi have dig i bad, hva'? Skal vi lige holde ham? Så tænder jeg lige for vand. Så. Idag. Jeg kunne godt tænke mig at prøve noget mere avanceret. Du går snabbt frem. Knip mig. Mamma. Mm. Har du också en mamma? Alla har en mamma. Tog hon bra hand om dig? Du ska inte fråga så mycket. Mamma. Mm, Daisy. Var är pappa någonstans? Varför det? Han har stuckit för att han inte stod ut med att vara ihop med dig. Det var inte mitt fel, om du nu vill veta det. Det var ditt fel. Tanken på att få dig gjorde honom skräckslagen. Pappa stack för att han hatade dig. Och därför bryr han sig inte heller om att rädda dig. Har jag inte rätt? Tycker inte du att jag förtjänar att bli räddad? Nej, faktiskt inte. Inte som du är. Jag blir ledsen av att du säger så. Man kan inte uppföra sig som du gör och sen tro att någon ska bry sig om att rädda en. Nej, du kanske har rätt. Don't be so fucking depressed. Ved du hvad? Jeg skulle have beholdt min pik. Jeg savner min pik. Tror du, man kan få den tilbage?
Tror du ikke, at man kan købe ind i Kina? Nej, de skulle nok blive for rige. Det er nok slut både med organer og tissemænd i Kina. Man skal nok en tur til Afrika. Men det vil sgu nok se lidt for komisk ud. Kan du se det for dig? Nogle blege baller, og så når man vender sig om, så er der sådan en sort bandit. God sgu nok, ikke? Daisy? Er der noget galt? Hvad er der galt? Hvad? Du kan fortælle det til mig. Jeg er din ven, Daisy. Du kan også stole på mig. Okay. Hvad er vejen? Jag blev våldtagen av min käraste. Och min mor och far ville inte veta av mig, så jag stack till Köpenhamn. För att han gjorde mig gravid. Och så födde jag barnet på Hvidovre sjukhuset. Och sen kunde jag inte ta hand om henne. Jag fick ingen mjölk i brösten. Och hon ville inte spisa någonting annat. Hon sov aldrig. Jag sov aldrig. Allting bara rasade mer och mer. Till slut stod jag inte ut. Jag dränkte henne i badkaret. Jag sprang och hämtade hennes lilla kropp. Hon var 4 månader. Så höll jag henne under vattnet tills hon inte rörde sig mer. Hon var helt blå och tung när jag tog upp henne i vattnet. Och nu är jag här. Det är en förfärlig historia, Daisy. Men jag är glad för att du är. Jeg tager det som en enorm tillidserklæring, at du har fortalt mig det. Jeg værdsætter det virkelig. Du er ikke Daisy Diamond mere. Nu er du et menneske for mig. Nu har jeg hørt din historie. Nu ved jeg noget om dig. Jeg har noget på dig, Daisy. Hvad? Har du tænkt på det? Jeg har ringet til dig 100 gange. Hvorfor svarer du mig? Hvad vil du? Jeg vil gerne hjælpe dig. Du skal vide, jeg har snakket med nogle instruktører. Jeg vil ikke så have det hjælp. Det tror jeg ikke på. Ja, men det er ikke mit problem. Det tror jeg ikke på. Du er fuld af løgn, Tom. Læg op. Jeg kan godt se, at du er meget ensom. Jeg vil gerne hjælpe dig. Hold kæft, der er stik af i flåen! Hold kæft, jeg vil ikke se det! Stik af i flåen! Jeg vil gerne hjælpe dig! Hold kæft, der! Hold kæft, der!
hjem! Hvad vil du ha? Ingenting. Hvor mange penge skal du have for ingenting? Jeg forstår ikke. Jeg giver dig 4.000 kroner. Det forstår du godt, ikke? Jeg vil ikke have penge. Saknar du mig, Daisy? Gör du? Jag saknar dig också. Kan jag inte få komma hem till dig nu? Får jag det? Jag saknar dig. Jag saknar din andedräkt mot min kind. Jag saknar dina läppar när jag kysser dig om morgon. Jag saknar att bada med dig. Jag saknar att jag gråter och du tröstar mig. Jag saknar att du nyser på min tröja. Jag saknar att du biter på mitt pekfinger när du är hungrig. Jag saknar dina sparkar mot min mage när du är sur på mig. Jag saknar dina skrik så att jag kan göra någonting bra för dig. Jag saknar att du sover vid min sida och skyddar mig mot onda drömmar.
Jag saknar din mjuka hud mot mitt ansikte. Jag saknar att känna ditt lilla runda huvud vila i min hand. Jag saknar att få mata dig. Att få hålla dig vid liv. Jag saknar dina små knubbiga fötter. Jag saknar din varma kropp. Jag saknar att få sätta på dig kläder om morgonen. Och att du kämpar emot för att du hellre vill vara naken. Jag saknar att gå med dig. Och ha hela ditt liv i mina händer. Jag kommer hem till dig nu. Allt det smutsiga är borttvättat. Jag blir ren igen. Det lovar jag. Nu kommer jag hem till dig. Och allting börjar. Nu kommer jag. Nu. Hej. Nyd filmen. Hej Thomas. Hej. Jag måste få prata med dig. Det är jätteviktigt. Jätteviktigt, dessvärre. Och vad får jag ut av det? Du får rättigheterna till min historia. Och vem är det? Jag vill spela huvudrollen. Var det her, du sidder og gemmer dig? Hej, Sofie. Hej. Har du mødt Anna? Nej. Anna, det er Sofie. Hej. Jeg har mødt en anden før. Har vi det? Hvor var det? Ja, Anna var med i scenen i kirken. Nå, ja. Det kan jeg sagtens huske. Nå, jeg synes nok. Hej. Sofie og Thomas. Har du lyst til at komme herover og få en bitte af sammen? Ja, i hvert fald. Ring til mig. Okay, sidste. Så. Ja. Jeg er ikke træt af hende her. Gør man ikke? Nej, gør man det. Anna, hvis du er klar, så er vi klar. Klar til optagelse, apparat. Og stille. Og værsgo.